Åh, nu ska jag visa dig en jättesöt bok. Massvis med katter heter den. Perfekt för alla kattälskare. Den är så söt. Det är så här härliga, roliga kattbilder. Det är bra papper i den här boken. Åh, svampar. Det är som sagt bra papper. Bild på båda sidorna. En del bilder är var sida och en del går över hela. Men det är inga vanliga såna bara söta katter som ligger och spinner, utan det är såna knepiga, roliga, konstiga kattbilder. Jag tycker den är skithärlig. Suverän, kolla här. Gud vilka sköna bilder. Kolla vilka fina. Ni får ignorera om ni hör min man i bakgrunden som tjabbar med sonen. Strunt i honom bara. Visst är de söta de här bilderna? Skitmysiga. Kolla bara. Och massa roligt att göra med dem. Oj, svampar. Den är hur söt som helst den här boken. Jag har en likadan bok med hundar. Jag ska visa er den sen också. Kolla bara vad roligt. Den är ju helt underbar den bilden. Jag fick ju faktiskt vara lite hundar med på den bilden med. Ser ni det? Jag tycker den här är askul. Håller ni med mig? Ni får gärna skriva i kommentarerna här under vad ni tycker. Det är roligt att veta. Och har ni den får ni gärna skriva också. Och självklart lägga in era bilder i albumen. Men det vet ni ju om. Det tjatar jag om jämt. Nu är slut, tror jag. Sista bilden. Visst var den söt? Massvis med katter. Chili vippen på er.